Ей, Реза! Attila, du är så fin. Det här är fina Attila. Det här är snygga Shoaib. Fina Shoaib annars? Nej, man kan inte bli rasist. Oh my god. Det här är sexy lady. Sexy lady. Upp. Det är Fahad Khan. Det är Kristin Urieka. Här är importer. Här är importer. Det här är importer nummer två. Tre importer är två importer annars. Och det har sagt 20 gånger. Och det här är Purchen. Nej, jag sa till. Och det här är mina pulgar. Ska lägga den här på bloggen. Det här är Nalle Pur. Attila! Då tog vi kudet. Det här är Sandra. Det här är Nadia. Det här är Sandra. Charlingar! Va?